Okej, det var nu bara en tilläggsdel till den övriga videon. Lite tilläggsinformation alltså. Om ni har någon anledning alltså ska gå tillbaka till det där alltså fabrik för att till exempel göra uppdateringar över nätet, alltså genom att till exempel ge nya möjligheter som att göra denna fabrik alltså omställning genom, eller uppdatering som tar bort allt data genom att använda telefonens egen eller göra Samsungs softwareuppdateringar genom nätet eller återgå och behålla garantin och sånt, så finns det ju alltid den möjligheten att det finns det där stocken på det där alltså som ni också har redan ska ladda ner alltså installera och sånt där alltså, fabriksken, så det är inte den diskussionen ändå har redan alltså. Vi håller alltså garantin och allt möjligt, så det finns alltså den möjligheten alltså ännu på höjden alltså. Det där alltså, just med det där så måste jag rekommendera den för den alltså. CFA-autorot alltså, så det är ju alltså en lösning alltså som finns alltså. Sen när ni återgår till det ursprungliga, alltså när ni sen återställer, så då är det den där fabrikskärnan som återställer den igen alltså. Och ni har alltså garanti och allt. Och telefonen är ursprungligt tyckt, så det är alltså den där alltså möjligheten som vi vill berätta om, men att hitta ett snabbt sätt meddela om den i just denna video alltså. Så det var nu det jag ville berätta.